En invånare i Peking säger att hennes familj slits isär för andra gången på bara 15 år. Hon tilldelades fängelsedomen bara veckor innan vinter-OS drar igång i staden. Nu uppmärksammar en människorättsadvokat händelsen och fördömer spelens värdstad Peking. The International Olympic Committee should open its eyes to the current situation of human rights in China under the Chinese Communist Party and should not continue to cooperate with it. Chuna är en falungongutövare. Den andliga metoden är baserad på principerna sanning, medkänsla och tolerans. Men den kinesiska regimen ansåg 1999 att metodens popularitet var ett hot och lanserade en landsomfattande förföljelsekampanj för att utrota den. Förföljelsen hade redan riktat in sig på Chus familj en gång tidigare, när världen gjorde sig redo för OS-spelen 2008. Chu och hennes man var bland den falungongutövare som demonstrerade 1999 mot mediers förtal nära Zhongnanhai, KKPs högkvarter i Peking. Polisen i Peking grep Chu och hennes man för 14 år sedan i januari 2008, med förvändningen av en så kallad olympisk kontroll. Efter att de båda greps dog Chu's man i fängelset. Her husband was persecuted to death 14 years ago. 14 years later, she is imprisoned and sentenced to 8 years. Samma sak tycks upprepa sig den här gången inför vinter-OS 2022. I början av förra veckan dömdes hon till nästan ett decennium bakom galler och böter på över 3000 dollar. Hennes brott? Hon berättade sanningen om pandemisituationen i Kina. It's true that she was sentenced to 8 years. Others got 5 or 4, but her sentence this time is especially heavy-handed. Chuna är en av de 11 kinesiska medborgare som greps förra sommaren. De straffades för att ha publicerat bilder som dokumenterade den verkliga situationen under Kinas covid-19-utbrott. Alla är falungongutövare. Chuna is not only innocent, but also meritorious. Wu ser att Chus berättelse borde vara mer än tillräckligt för att öka internationell medvetenhet. Spelen 2022 gör Peking till den första staden som är värd för både sommar- och vinter-OS. Detta trots internationella uppmaningar om en fullständig bojkott på grund av den kinesiska regimens lista över brott mot mänskliga rättigheter. Vilket vissa säger borde diskvalificera Kina som värdland. Chinese Communist Party is not our friend.